Vem gör du alla de här grejerna för? Är det fansen? Är det dina utmaningar? Är det för er ekonomi? Eller vad är det som driver dig liksom att hinna med allt här? I botten och grunden är det väl mamma. Liksom. Det är så? Ja, att hon liksom har sagt att liksom jag är en värdelös i familjen. krill och Jacka och Amanda är så mycket bättre. De blev det i alla fall någonting av. Och mm. Mig får man bara skämmas över. Man skäms när man möter människor på stan. Det är ju det jag har hört liksom. Mm. Mamma är ändå varit liksom, jag älskar dig men och jag får skämmas på stan. Du förstår inte vad folk tittar på mig. Allt du gör och det är hemskt. Och jag bara, så började med att jag älskar mig men nu slutar det med att det låter som att du vill ha livet av mig. Typ. Mm. Så det är mycket det som har drivit mig, liksom, att hon alltid har sagt att hon får skämmas för mig. Mm.